Skog här igen som lyfter in den. Det är tilltrassad situation, så till slut! Ja, det är mål! Det är mål! Det är Bragi Bergsson som trycker dit sitt första mål för säsongen! 1-0 för Utsikten nu. Kommer frisparken från Öhman. Den är så pass bra så att Amar Mossin kan trycka in sitt nionde mål för säsongen. Får istället bollen ut till Öhman. Koray följer med. Sätter den snett bakåt till Skoglund. Skoglund placerar in bollen i mål! Och vi har 3-0! Ahlgren, han har Åkerlund snett bakåt. Väljer att spela in den mot Lundberg. Och så gör han en magnifik räddning där vid bron. Men då är det redan blåst. Bosnić hittar inte Järnarp. Järnarp kan testa avslut. Han gör det också. Det är stolp in! Och det är mål! Det är 4-1 för Utsikten. Och där punkterar man väl matchen.